Hej och välkommen till Driver-serien här på MXBGolf.se. Mitt namn är Max Persson och det här är serien där vi djupdyker i våran driver. Vi har gått igenom våra grunder, våran takeaway, våran transition från baksving ner till nedsving. Och dags att prata om våran impact. Det som händer egentligen ifrån klubbans parallell med marken på ena sidan till parallell på andra sidan. Vårt moment of truth, vad det som händer, vad det som gäller. Vi kör med en gång. När det är ett större projekt för mig så kan det hända att saker och ting inte riktigt funkar. Och det var precis vad som hände med det här avsnittet i min tidigare inspelning. Därför ser det lite annorlunda ut, men jag hoppas att du har överseende med det. Kort och gott fick jag ta den här videon en gång till i ett senare tillfälle. Och därför ser den lite annorlunda ut, men informationen är fortfarande riktigt, riktigt bra. Så låt oss prata om moment of truth. Låt oss prata om vår impact-position när jag träffar bollen. Vad är det som behöver ha hänt? Vad är det som behöver hända genom den slagdelen? Och vad är det vi behöver ha hänsyn till? Nummer ett. Och det jag tycker är så viktigt för de flesta hobbygolfare där ute, vi tjänar massor på att slå upp på bollen med våran driver. Det är det vi egentligen gör, allting vi gör, det är därför vi peggar bollen, det är därför vi sätter fram bollen mot vänster fot. Det är därför vi gör en massa olika delar för att lyckas slå upp på bollen med klubban. Och därifrån kan vi kontrollera spinnen, vi kan få bättre längd, vi kan få bättre kontroll på slagen rent generellt. Det finns en massa positiva delar att hämta därifrån. Så det jag egentligen kommer fokusera på är att skapa någonting som gör att jag kan slå upp på bollen genom impact. Och som sagt, det är egentligen det vi har gjort med allting annat hittills också. Men om vi säger att vi är på väg in genom impact, vi är på väg mot att träffa bollen, på väg ner mot bollen ungefär från den här positionen, vad är det då jag vill ska hända? Vi börjar med vår kropp i vanlig ordning, precis som vi allting annat. Så min kropp, när den har rört sig från min transition, börjat gå framåt, börjat rotera, skulle jag också här någonstans vilja att min kropp börjar arbeta uppåt och runt, det vill säga rotera mer, men också jobba mer vertikalt. Om vi tänker så att det första jag har gjort är att skjuta mig i sidled. Jag har börjat rotera och förhoppningsvis har jag lite böj i knäna som kan hjälpa mig att trycka ifrån. Det är så skapa ett uppåtgående rörelse, men också för att hjälpa mig att skapa den där lilla extra kraften. Alltså, om jag skulle ta det här i slow motion ett par gånger, skulle jag härifrån komma ner, gå framåt och vilja börja pressa ifrån med benen medan min klubba närmar sig impact. Vi vet det med hjälp av body track och annat att riktigt duktiga golfare, när de är strax efter parallell med marken, då har de tryckt ifrån så pass mycket från det främre benet när klubban börjar närma sig impact att de har mer vikt på det bakre benet än det främre, vilket i sin tur hjälper oss att få en uppåtgående rörelse och därtill också maximera farten. Och hur kan vi använda det här för att slå bättre drivar? Jag brukar gilla att bygga en liten känsla utifrån just den här kunskapen. Vi här bara kan stå och svinga upp ungefär till parallell med marken. Sätta oss ner lite grann i knäna och ha en känsla av att jag trycker uppåt och bakåt. Så mitt främre ben får hjälpa mig att trycka upp. Men också trycka min höft bakåt för att fortsätta bygga en rotation. Men också hjälpa mig att skapa en uppåtgående rörelse. Så ett par slag utan boll där jag härifrån bara trycker uppåt bakåt med det främre benet. Skulle visa rakt mot kameran kommer du se att mitt främre ben pressar min främre del av höften bakåt och runt mig. Så att härifrån pressar mitt främre ben ifrån en böjd position. Benet rätas ut, jag pressar höften bakåt. Jag får den här rotationen igenom så att jag kan lyckas slå upp på bollen. Precis som jag vill göra med en driver. Så som sagt, ett par slag där bara där jag känner att okej, det är just det som sker. Överdriver gärna känslan att vi känner att vi lämnar vänster fot, vi roterar. Eller vi lämnar den främre foten, vi roterar och kommer bak på den bakre. Men fortfarande slår igenom slaget. Ett par stycken där, känner att jag roterar, känner att jag trycker ifrån. Så vi provar att slå ett par drives på det sättet, lugna, fina, kontrollerade. Jag vill framförallt märka att jag slår upp på bollen så att jag ser att det blir en tydlig uppgång med bollflykten redan från start. Det är det jag vill komma åt och även kan märka att jag kan få en rätt bra längd utifrån de här slagen även om jag inte svingar så där jättemycket. Nummer två, vad gör armar, händer, klubba genom impact? Vad är det de ska helt enkelt hjälpa mig med? Om vi tänker oss att vi ska upp på bollen så har jag en tydlig liten regel jag gillar att använda. Om vi tänker oss att jag har mitt klubbhuvud och mina händer i nivå med varandra. Skulle jag föra händerna framför klubban kommer jag egentligen göra två saker. Nummer ett, jag kommer ta bort lite loft på klubbhuvudet. Nummer två, när jag har händerna framför bollen finns det en stor risk att mina händer fortfarande kommer att böja framåt och neråt. Vilket inte kommer innebära att jag gärna slår neråt på bollen. Någonting jag jättegärna gör med järn 9, järn 7 och järn 5, alla de här klubborna när bollen ligger på fairway eller på 10 på en lägre pengel eller vad det nu må vara. Men när jag slår en driver och vill slå upp på bollen och hjälpa bollen upp i himlen, då är det inte riktigt så att jag vill uppnå en nedåtgående attackvinkel om jag inte är en spelare som svingar väldigt, väldigt hårt. Men vill jag slå upp på bollen, då tror jag att har vi händerna före klubbhuvudet, då blir det lätt motsatsen och det blir svårt att slå upp därifrån.
Om vi har allting mer neutralt så klubba och händer jobbar tillsammans, blir det nog lättare att skapa den vinkeln. Men jag tror till och med att många av oss skulle tjäna på att leverera klubban före händerna. Så när jag väl träffar min driver så vill jag att klubbhuvudet har passerat händerna, är lite framför. För att hjälpa till att få den här känslan av att slå upp i himlen och skicka iväg bollen och den riktning som jag verkligen vill. Och det här kommer också tillbaka till det vi såg i grundvideon, alltså att den här positionen kanske inte är så hjälpsam för att slå en hög drive, medan den här kan vara det med samma känsla. När jag kommer ner från genom impact vill jag att klubban har gått förbi händerna och hjälper mig att slå bollen upp i himlen för att på så vis öka loften i klubban och få ut alla de här positiva effekterna. Och även här kan jag göra stor nytta med bara små svingar där jag upplever att min klubba har passerat händerna när jag träffar bollen. Det bästa sättet att träna på det här är egentligen bara att ta de här fina små rörelserna och känsla av att när jag träffar bollen då är klubban förbi händerna, hjälper mig att slå upp bollen i himlen och det är precis vad jag vill komma åt. Bästa sättet att egentligen utvärdera samma sak det är bara att se vad bollen gör. Ju högre bollen går ju mer upp har jag slagit på bollen och självklart finns det en viss gräns, vi vill inte slå bollen hur högt som helst, men en viss höjd. Och ser jag att bollen går väldigt, väldigt lågt och inte tar vägen särskilt högt, nej, men då är det nog någonting som inte riktigt stämmer. Däremot om jag hjälper till att slå upp på bollen, jag ser att bollen startar desto mer brant uppåt så att säga, ja, men då har jag gjort mer rätt. Så bara ett fåtal små slag där jag känner att jag hjälper till med hjälp av händerna att låta klubban passera. Bara för att få höjden, där har jag jättemycket positivt att hämta. Sammanfattningsvis vill jag se genom impact är framförallt två saker. Jag vill se en kropp som hjälper mig att skapa den där sista lilla fartningen genom att jag rätar ut mina ben, låter kroppen rotera och röra sig lite ifrån för att på så vis hjälpa mig med den uppåtgående rörelsen. Precis som jag vill att klubbhuvudet ska kunna få gå förbi mina händer för att på så vis också hjälpa till att skapa den här uppåtgående rörelsen. Två saker som är ganska unika för just driven eftersom det är just vad vi vill uppnå. Alltså en uppåtgående rörelse med klubbhuvudet mot bollen för att hjälpa till att få så mycket kontroll och längd som möjligt i klubban utan på något sätt göra det särskilt svårt för oss. Så återigen, vi jobbar med kroppen. På kroppen rör sig uppåt, runt och lite bakåt för att hjälpa till. Slå upp på bollen, vi låter klubban passera händerna. Båda två hjälper till att slå riktigt bra driver. Prova det. Tycker du om driver-serien än så länge? Lämna gärna en kommentar här under och berätta vad du tycker. Vill du se fler serier framåt med olika inriktningar? Lämna gärna en kommentar och berätta vad det skulle vara i så fall. Och varför inte dela med dig av driver-serien till någon du känner som du tycker kan bli ännu bättre med sin driver. Nästa avsnitt kommer vi titta närmare på vår follow-through, alltså vad som händer efter impact. Tror du eller ej, men det har en stor påverkan på vad som faktiskt kommer hända med slaget. Så länge, tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen. Kör då.